1163. Vilket tal skulle stå i rutan, ska stå i rutan? Ry A där. Jag börjar med A. Vi har rutan där. Multiplicerar med 2,5. Och blev det 25. Som ni ser, kommatecken har förflyttat en gång till höger. Så det måste vara 10 där. D. Har vi 0,3. Dividera med ruta. Är lika med 0,03. Som ni ser, kommatecken är förflyttad en gång till vänster. Det måste vara 10 i rutan. C. Rutan där. Igen. Multiplicera med 0,035. Är lika med 35. Som ni säger är att kommatecken är förflyttad 3 gånger. Och så därifrån 1, 2, 3. Så det måste vara 1000 här. Och det är 12 dividerat med rutan är lika med 0,012. Så har vi, som ni ser, den är förflyttad 1, 2, 3. Så 1, 2, 3 förflyttad den. Så det måste vara 1000. Dividerar med 1000.